Okej, god morgon och välkommen till en ny vlogg. Idag är det tisdag, 8 december. Klockan är 07:55. Och jag har gjort mig då klar för skolan. Så det här är då dagens outfit. Jag har ingen smink idag. Ja, känner att det ska vara skönt en dag. Så jag har då en skjorta. Och sen så har jag en sån här väst. Eller den tröja som jag har klippt till en väst. Så där, och sen har jag ett par kostymbyxor bara. Så att yes, det här blir då dagens outfit och jag börjar 8:15. Jag hade också tänkt ta den här kappan, men jag vet inte hur den passar nu riktigt helt. Jag vet inte riktigt, men nu jag ska nu inte ha på den så mycket. Så att kanske jag tar den ändå. Ja, jag vet inte. Jag har inte så mycket tid. Jag måste bryffa mot skolan nu. Men första timmen har jag spel. Och sen andra har jag matte, just det. Hej! Ska du gå ut? Jo. Oh fuck. Okej, så där, nu har jag slutat skolan. Åh gud, det är så jäkla kallt. Men nu håller jag på att gå till skolan. Nej, till stan. Jag ska hämta ett paket. Och sorry för att jag inte filmar något i skolan idag. Men det blev ganska stressigt och sådär. Så nu är jag helt enkelt på väg. Alltså, fryser typ ihjäl här. Men det är bara en snabb, kort liten bit. Okej, så där hörni, nu är klockan så mycket som 15:14. Oj shit, alltså det har nästan gått en timme sedan jag slutade. Men yes, nu är jag i alla fall på väg hem. Jag har varit en sväng till stan. Jag skulle och hämta ett paket från H&M. Så att yes, det har jag gjort. Men jag vet redan att det jag har beställt är för litet. För jag köpte en sak till Jona, men jag fick se att det är inte rätt storlek. För jag fick se från hans andra kläder att det kommer inte gå. För det är så olika från butik till butik. Men yes, så att jag skulle se, alltså det är så jobbigt med det här att få tillbaks. För att jag liksom köpte ju plagget på rea. Men nu när jag lämnar tillbaks det, och jag vet liksom att jag har redan typ dagen efter jag köpte, så vet jag att jag hade i fel storlek. Och det blev typ dagen efter så tog rean slut. Så att nu måste jag köpa det i originalpris då. Det är så himla jobbigt just denna. När man har köpt det och sen när man ska byta storlek kan man inte ha rean mer. Så att det är som one time only. Men ja, det är inte så jättestor skillnad. Så att jag ska beställa en ny nu, för att jag får dit hämta den. Och sen så lämnar jag tillbaks den samtidigt. Alltså det är onödigt att jag väntar med det till någon annan gång när jag ändå är där. För jag vet ju ändå att det är fel storlek. Och det bara failar hela surprisen om jag måste ha att han testar på det. Så att, alltså jag gjorde inte ens så mycket, men det tar ju en stund att liksom gå dit och gå tillbaks. Jag hade ju sån bil ändå på skolgården. Men yes, så att idag så i skolan så har jag faktiskt inte filmat någonting. Vi hade musik först, sen hade jag matte, sen så hade jag mat och sen hade jag två samhällslärartimmar. Jag hade samhällslärare 4 och sen samhällslärare 5. I samhällslärare 5 så skulle vi skriva ett brev till sån här personer från Amnesty, eller som Amnesty jobbar för, eller som det är 4 personer man ska skriva sen en brev till. Som det var till exempel en som hade varit och demonstrera i Chile, och sen så har polisen då, men sen så börjar polisen liksom gå mot angrepp med våld och sådär, så att han hade blivit blind och det var jättemånga som blev skadade, men då tog han som man kan, ja. Man ska liksom skicka brev till personerna så att sen staten kan se hur många människor i världen som är emot det här de gör, eller hur deras styre liksom fungerar, så att man kanske kan få en förändring på det. Ja, det är som Amnesty jobbar för mänskliga rättigheter. Alltså alla mänskliga rättigheterna, alltså det finns ju skrivna, men de funkar inte i praktiken på jättemånga ställen. Men skitsamma, det är inte vad min kanal handlar om, samhällslära. Nej. Men yes, igår, eller den där vloggen jag filmade igår också, så blev det ganska mycket
jag blev så himla sur över den där filmen, alltså helt sjukt. Men jag är i alla fall på väg hem nu, jätte skönt. Imorgon har jag, alltså jag har freaking sovmorgon till 11:45. Alltså förstår ni hur skönt? Alltså wow. Okej, nu ska jag sluta och babbla här, vi syns sen där hemma. Nej men alltså hörni, nu råkar jag ju somna igen här. Klockan är 19:31 nu. Nå, här ser jag sig nu, men nu så kan jag byta om och gå ner och äta och sen ska jag redigera. Och sen ska jag också duscha idag. Men det är ingen panik, jag börjar 11:45 imorgon så att så jag kan nog vara upp. Men alltså jag hade ju tänkt lägga upp videon idag. Klockan liksom 19:32 nu. Inte känns att jag kommer hinna redigera den och sen lägga upp den idag. Så allt får bli flyttat ett steg framåt nu, men nåja, shit happens. Nej men alltså ni ser ju hur mysigt det är att sitta och redigera här. Här har vi ljus och där har vi ljus i taket och nej, hur mysigt som helst. Så att nu har jag varit ner och ätit, sorry för det här blinkande ljuset. Men yes, jag har varit ner och ätit helt enkelt. Jag åt fisk och ris och blixten var verkligen sugen på att också ta sig en liten smakbit av fisken. Men yes, nu så ska jag helt enkelt börja redigera IKEA-vloggen. Alltså det var så länge sedan jag spelade in den. Det var liksom 1,5 vecka sedan så att det känns ganska sjukt. Men jag ska försöka få 2 videos redigerade nu. Men jag vet inte riktigt om jag kommer hinna med det. Men jag ska försöka få både IKEA-vloggen och gårdagens vlogg. Okej, nu ska jag säga innan det blir värsta copyrighten här. Men nu håller jag på att redigera. Alltså det går förvånansvärt snabbt. Jag har redan kommit halvvägs och klockan är 9:10. Men alltså, pappa var så söt och kom med glögg. Och så jag söt kopp. Alltså gud. Vad varmt. Okej, så där ni. Men yes, nu har jag då redigerat den här första vloggen klar. Den här IKEA-vloggen. Så klockan är nu just 22:11, så den är inte alls jättemycket. Det tog typ bara 2 timmar att redigera den lite mer. Alltså, shit nice. Men nu tänker jag att medan den håller på och laddar här så ska jag gå i duschen. För att det ska jag göra idag. Men yes, så vi kör helt enkelt dusch nu. Alltså gud hörni, konstigast saken händer just. Alltså, nu är klockan 00:00. Och ja, jag hade dusch som ni kanske ser. Men alltså det var jättelag sen. Men alltså jag bara hade typ sjukt i magen då jag redigerade. Så bara fick jag helt randomly sjukt i magen. Alltså som lite. Men jag var som såhär okej, okay, no, men det går väl över snart. Och sen så skulle jag gå i duschen så fick jag bara mer och mer. Jag vet inte vad som hände. Och sen så tänkte jag att nej men det kanske är eller blir bra när jag lägger som såhär varmt vatten mot magen. För det var just som nedre delen av magen. Så jag var som såhär alltså bara sjutton är det här. Alltså är det problem med mina p-piller. Alltså som inte missar och jag har ju tagit det varje dag. Ja, alltså jag vet inte. Och sen blev det bara extremt mycket värre hela tiden. Och sen till sist när jag precis var klar. Alltså jag kommer typ inte ens ihåg det någon mer. Alltså jag blev som svårt att andas. Jag var som fick extremt sjukt i magen. Alltså gud, det var helt jäkla hemskt. Alltså jag trodde typ att jag skulle svimma eller någonting sånt. Direkt jag kom ut ur duschen så liksom la jag mig på golvet. Jag har aldrig varit med om något liknande. Alltså för jag är ju som ätit och sådär. Så jag fattar som inte. Annars så har jag ju fattat för att jag har som ätit dåligt eller sovit dåligt. Men nu har jag som nappat och jag har ätit. Men det kan vara att det är för att min dygnsrytm är ganska fucka nu. Men jag vet inte varför det skulle ta i min mage så extremt. Ja, alltså det var helt sjukt. Det tog så sjukt. Jag tog en panadol. Men jag bara la mig i soffan. Det var liksom svårt att andas. För det var som, när jag andades så tog det shit sjukt. Alltså det var som inte svårt att andas som att jag inte fick någon luft. Utan det var som, när jag andades så tog det sjukt. Så därför så vill man ju inte andas.
typ på hennes sida. Ja, jag vet inte, jag ska förklara. Så det har varit helt hemskt, men nu har det dämpat sig väldigt bra. Det gick ändå ganska snabbt att dämpa sig. Typ efter en kvart började det nu bli bättre. Usch, alltså, då man inte vet vad det heller handlar om. Alltså, man blir ju nervös. Jag vet inte vad som händer med ens kropp. För man liksom, man kan ju inte se vad som händer. Det är ändå skönt att jag börjar först 11.45 imorgon. För mamma var som såhär, okej, nu så ska du vila och sova ut en lång natt. Så jag hade ju egentligen tänkt att redigera mer och sådär. Men jag tänker, jag kanske gör thumbnailen, jag vet inte. Jag ska chill här nu en liten stund och ät liksom mitt halvätna äppel som jag börjar på. Och så ska jag väl kanske hämta något lite mer också. Så att ja, för jag känner att jag är typ lite hungrig också. Så yes, men alltså det var så sjukt. Och sen när jag skulle som stiga upp från när jag hade luggit där på golvet efter jag hade varit i duschen. Så jag liksom, jag kunde inte ställa mig rakt. Alltså det liksom krampade så hårt. Ja, I don't know. Nu ska jag kolla lite How I Met Your Mother. Alltså ett tips om man mår skit, kolla på TikTok. För man glömmer bort liksom att man mår skit. Alltså det är mitt största tips. TikTok gör typ. Alltså det är som för att man tänker som bara, okej, vad kommer hända i den här videon? Eller som så här, vad är det som kommer hända här? Så då glömmer man liksom bort att tänka på att man mår skit. För att i en sån YouTube-video så det hinner som gå så mycket tid och mycket prat och sånt där, så att man liksom hinner tänka och känna att det tar sjukt. Men TikTok så allt går så fort och man kan snabbt bara komma till något nytt, så att jag vet inte. Alltså stort tips. Oj, hejsan allihopa, nu är det så att jag igår råkade somna. Så att yes, det är du dagen efter nu. Så att jag tänker att jag ska avsluta den här vloggen nu. Jag gick och la mig nästan direkt. Eller alltså jag gick ju och la mig, men jag kollade ju som serie och film och sådär. Men yes, så jag hoppas att ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Alltså mitt hår syns på riktigt inte nu här, men yes. Okej, hejdå. Oh, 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 oh